Oho. Den andra öronen. Ja, det är bra. Vilken var godast? Det kan vara lite jordgubb i den. Vilket var Ja, godast? choklad. Var det vänstra örat godare än det högra, Linnea? Hon har inte bestämt sig. Så. Oj. Oj. Nu släpper jag inte. Jag släpper inte. Nej, släpper inte. Nej, släpper inte nallen nu när jag har tagit den. Du har tagit 85 bilder. Ja, jag ska sortera ut de bästa. Mushi-mush. Mushi-mush, är det gott, Linnea? Smakar det bra? Jag tycker hon tar lite bajs, men det är väl som jag inbillar mig. Hon tog väl in här för kung och fosterland. Det är kanske därför som hon var så... Praten. Det är Nej. säkert bara som vi fantiserar. Det är bara fantasier. Säg det är bara fantasier, faster. Hon kniper riktigt med magen för hon ska riktigt så. Oj, där kom tungan. Jaha. Smakar den gott? Smakar det bra? Oj. Wow. In med den Den in. blir glatt nu när den är så våt. Linnea. Oh ja. Nu tar vi den nu så börjar hon gråta säkert. Oj, body. Den blir glatt. Ja, den är glatt nu. Ja. Får man inte grepp på den. Pratar du lite? Kan du prata lite? Oj! Kan du ta den? Kan du ta den, Linnea? Åh, så bra! En sån duktig tös! Ja, det var jättebra. Ja, farmor får hålla där under. Annars så sträcker faster sig. Oj! Ja, ta den då. Ja, ta den då. Stör det. Hallå, mamma. Inte björnen. Jag heter björnen. Hallå, pappa. Hade du fest här igår, mamma? Nej. Ingen fest? Nej. Nej. Ja. Ska vi filma farbror Alvin också så är alla med? Farbror Alvin, ingen vill vara med på min film. Alla bara tittar bort. Taskigt. De är taskiga, Linnea. Kan du säga till dem?